Hej och välkommen till Gubbröra! Med mig Figgen. Och med mig Jinx. Hallå hallå! Hallå hallå! Vi ska det blev lite tvärtom där. Vi ska döda Ginter i spelet Sniper Elite version 2 som kanske vissa sett redan på Dual D Gaming. Mm-hmm. Jag har en knapp här som säger Start Game så jag testar att trycka på den. Ja, ska jag trycka där med på Start Game då? Ja, det ser så ut. Varför får man en sån här tysk accent när man ska mörda tysk här? Oj, där ja. Har vi en nisse på direkten. Ja, ska vi döda han eller? Ja, nu ska vi se. Jag tar skott på eller... Det är dumt om alla skjuter, tänker jag. Ska vi varannan? Oj! Nu dör han. Nej, jag missar! Vad dålig jag är! Döda dem! Skjuter han. Aj! Såg du det headshotet? Nej, jag är jätteskadad, nästan död. Jaha, kan jag... Undrar om de häftiga slow motion effekterna vi har i Coopen också. Åh, jävlar, splatt! Filip Bombom. så man springer runt med ett snipergevär mitt inne i stan och... nej, det är inte snipergeväret nu, va? Du kan ju växla till Thompson också. Ja, det kan jag ju. Nu är jag redo. Nu är du redo, nu ska du meppras. Jaha, Hur kan man sig? C, tror jag. C var det, ja. Jaha. C och... Titta, jag hittade ett husdjur! kom med han här borta. Vi lägger han på elden kanske. Nej, men lägg han på bänken. Han är trött, förstås. Han är trött, ja. Nej, det fick jag inte göra. Nej. Vad elakt. Ja, ja. Hold, så. Tjoff. Rätt in i parasollet. Det är så tysken ska tas. Med parasollet vilket... vinner vi kriget. Jajamän. Vilket kast. Stand up. MP40. Oh. Sug på den. Jag gillar ju Thompson bättre egentligen. När jag spelade Dave Defeat så körde jag mycket Thompson. Thompson. Jag tänker ju CS nu liksom. Bara, jag ska snipe-shotta tjosan hejsan. Bara springa ut som värsta kanonmaten. Kan man köra motorcykel? Nej, det ser inte ut så det punkar på en. Nej, jag tror inte det är några sådana fina features faktiskt. En punka. Har vi någon karta någonstans? Nej. Eller är det bara den gula plutten där borta vi ska till? Eller? Det ändå något. Så. Vi ska infiltrera en security checkpoint. Hur vet du det? M som är karta, så den tog bara lite tid. Ah, kolla där. Och skift så kunde man springa. Och bli smutsig. Så jag sprang och sen tryckte C så slängde han sig ner för att bli smutsig. Let's win this war. Ser det identiskt ut, eller? Nej, jag har lite mer hår än dig. Ja, jag har ju inget hår. Eller knappt något då. Varken verkligheten eller spelet. Oj, här ligger en docka bara. Det var inte ett barn. Mm, tur det. Ja, här ser det tomt ut. En bild på tant Agda. Det var det enda. Mm-hmm. Ska vi upp kanske? Vi ska upp kanske. Oj. Vi kanske inte ska kuta så när tysken är här och... Attack. Var någon? Du är skjuten eller? Nej, men det är massa som ser oss tydligen. Jaha, hukar det då? Vad? Det öppnades en bro. Ja, eller han öppnade. Det var det sista han gjorde. Jaha, innan han fick smaka kula. Sen är det ju väldigt bra kul simulering i det här då. Så att vind och vad heter det, distans och sådär ska påverka kulorna. Mm-hmm. Waiting for other player. I coming. Ich komme so ruck. Oh, der Schlangenmann kommer so ruck, ja. Schi bitte. Ich habe meine Lederhosen gekauft. Jag såg en här där det står typ 140 meter. Jaha, 17. Oj, här, nu ska det panges. Ska vi ta på varsitt fönster där då, helt enkelt. Ska jag ta detta fönstret här, eller? Ja. Oh, där. Jag ser dem. Jag kan få trippelskott här, tror jag. Nu tar jag skottet om tre. Okej, det gör jag inte. Du snodde min kill! Vad är det där? Sniper. Aj, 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 aj.
Och den MG på andra sidan också. Han får smaka bly. Och jädrar! Där blev det slow motion-effekten för mig. Fick du den? Jag fick skottet som åkte iväg. Oh, snyggt! Ah. Är det någon mer sniper där, eller? Tycker jag blir träffad väldigt mycket. Vilken skott! Boomsha! Oh, jädrar! Vad hände där? Oj! Jag råkade skjuta. Det är en sniper i ett fönster där. Aj, satan. Är du död? Nej, det... Åh! Oh! Smack, säger jag nu. Aj. Ser du den också genom benen, eller? Ja, såg du den? Ja. Hur fasiken. Focus time E. Boom. Die, schwein. Kulorna träffar lite under siktet på den här distansen. Märkte jag. Gör de det? Ja. Åh, oh, nu kommer de. Och du får sikta lite framför dem. Åh, jädra vad bra jag är. Fan, jag älskar. Jag är alltid sniper i spel. Ja, det här är riktigt nice, tycker jag minst. Det här var så skönt, så det... det är det skönaste du har gjort i veckan, typ. That's what she said. Jag börjar röra mig framåt. Ja, jag tror inte det är någon mer där. Nej, det känns inte som om det inte är så här fint skriptat här alldeles strax. Men, ja, där, nej. Du hoppar ut genom fönstret, eller? Ja, exakt. Ja. Jag är så cool. Ja, där borta är du. Ich komme, Günther. Günther und Adolf. Det är de tyska namnen jag kan, typ. Vad har vi mer? Günther och Adolf. Vad heter han den andra? Ernst har du ju. Ernst. Bertil. Bertil känns inte riktigt som en tysk namn. Valdemar kanske. Wow. Det här är ett plan. Jag blev nojig. Jag har sån. Där ja. Där fick vi ner. Nej, jag ska nog ner lite till med responsen. Jaha, sensmässigt tänker jag. Ja, då kan vi. Vad händer nu? Aha, jag tryckte escape för att jag tänkte sänka sensen. Jaha. Ja, du sänker sådär på... Sånt är det. Musen, va? Så, det där blir jättebra. Waiting for your partner's response. Do you want to marry me? Sådär. Egentligen... Ska vi i huset där? Ja, men det känns jättedumt att gå på ett sånt här öppet torg som jag är här. Du är lite mer tactical. Ja. Jag springer runt, va? Då, va? Jag har lekt med raggare då, va? Snickeriet, det är bra kvalitets-tv. Ja, jag har varit mortsare då, va? Så jävla hår. Upp! Här är vi ja, det fick lite springfield ammo. Collect the stashed explosives. Åh, tysk! Vänta. Tysk? Jag bondar han. Kom med huvudet då. Ja, det var silencer på pistolen på trean. Oh. He's here somewhere. Åh, nu jädra tysk. Nej, säkert uppe. Nej, det är inte. Ser du någon där ute, eller? Träffar ni axeln? Det är väldigt bra träffsimulering också, så att träffar du i axeln så får du ont i axeln och så vidare. Ja, det är bra. Så kan att man kan skjuta pungen av Hitler, till exempel. Oh, här borta, massor. Vänta, jag kommer. Chill. Ska se om jag också får en view här. Säg vem du har mark på. Jag har han i vänster. Ja, då kör han hager. Och så har vi Otto där. Stackars Otto, där. Jädra vad skott han fick ta. Ja, han bara... Ja, det här är skitkul ju. Ja, det var grymt. Det här får vi köra med sen. Och sen finns ju zombieversion och så kommer ju trean här om något halvår, tror jag. Ska vi hoppa ner? Ja, vänta. Det var någon som... Ja, jag är nere. Det står waiting for the player. Och sen var det någon som skrek hjälp. Det var inte jag. Står... Oh, det kommer skottar där. Det är en sniper. Ja, sniper uppe på taket. Jag har han. Aj. Fick du han? Sikta för... Ah! Där fick jag han. 154 meter.
Bra. Det är typ... om du siktar då med... du har ju sån här, vad heter det? Mildots, typ. Mm. Så att det är 100 meter per mildot. Oh, Q. Så har du hold cover. Aha, så, vänta, ska vi se. Coolt. Kommer någon där borta, eller? Ja, det är Nisse här som... Oj, det var två alltså. Frågan är då vad nästa. Han kommer här. Den försvann. Du kan spring till nästa cover. Man skulle vilja en marker visa att dit kan du springa. Ja. Han såg dig. Han såg mig. Har du han eller? Headshot. Oj. Ja, nice. Nice bice. Och det är väl också ett sånt där spel man måste lära sig att spela ihop på, känns det som. Alltså, ja, jag tror det. Vi har inte spelat några FPS ihop förutom CS, så det är lite annat tempo i. Ja, det här smygandet är ett riktigt, riktigt spännande. Jag går upp vänster då. Ska vi se om det går. Upp vänster. Så tar du streets. Om det, nej, det gick inte självklart. Yes. Så att, vi båda tar streets helt enkelt. Och egentligen ska man ju säga så här, en springer, en coverar och så vidare och vara lite snygg så där. Go, I cover you. Har vi någon här eller? Nej, inte vad jag ser. Nej. C sitter lite långt bort. Ja, X eller kontroll hade funkat också. Ja, kontroll så kan du sikta utan scopet med den här sniperbussen. Oh. Sitter du och håller din granat här nu? Ja, jag gjorde det, visst det. Varför gjorde du det? Det gör mig lite orolig. Va? Mouse 1, cancel. Så. Ja, man kan kasta sten också, tror jag. Kan man det? Ja, nu ska vi se. Det var nog en sten du hade, så att nu kommer jag kasta sten på dig. Aj! Ja, men ska vi röra oss framåt, kanske? Ja, här har vi explosives. Jag tror, okej, okay, en konvoj. Vad? Det stod där uppe i vänster hörnet. Space explosives. Åh, jävlar. Är det något där borta, eller? Nej, vi ska placera. Åh, det står en tysk där. Jag bara kutar in igen, nästan. Tysk, din vänster. Bakom grön bil. Ja, jag ser en. Han ska få smaka kula. Upp med det då. That's what. Nice. Sen har en höger eller som va? Ja, två va? Höger. Har du andra eller? Skata. Nu är de upprörda. Ooh. Här kommer han nu. Vänster. Någonstans. Aj. Jag tog han genom bilplåten. Gjorde du det? Ja, det var min kula som vände förbi dig. Jaha, jag tror det var han som sköt mig. Åh, det där var faktiskt ett snyggt skott. Det där var Saving Private Ryan, Private Jackson-skott. Cover me. Japp. Yep. Kanske man inte ska springa så mycket, för jag såg att det fanns en pulsmöt där också. Så, nu ska det alltså komma en konvoj här. Smälla den, eller? Ja, jag tror... där uppe har vi... titta där. De bara visar jättefint. Där uppe kan vi ligga och snipera här. Ah, ska vi dra upp det, eller? Yes. I see we do. Här. Labyrint i de här... Det är värsta kriget, sen är en barnsäng som är nästan helt intakt. Ah. Vad är en till? Ja, men du vet, IKEA, vet du. Swedish quality. Ja, ah, så är det ju. Ah! Oh! Vänta. ja, du har silence-picken känns bra inomhus. Speciellt om man inte vill att de ska veta att vi är här.
Så sitter han och sover på jobb. Oh. Vänta, hallå, Dennis. Hallå. Han är här uppe. Bara ett skott i varje, det är inte magasin på den här. Är vi uppe än snart? Oh, kolla här. Coolt. Du, här har de planerat någonting då. Jaså? Mm. It's a bomb. Kan det vara? Jag vet inte, det ser ut som en typ iPhone eller något. En iPod där det längst ner till hörnet i alla fall. Det är gråse bomben. Ja, det är gråse iPhone. Ja, det är gråse iPhone. Vi måste hindra dem från att uppfinna mobiltelefonin. Vapen. Måla. Är det plånböcker? Pass. Pass. Pass och plånbok så vi kan ta oss härifrån sen. Jaha. Wow, någon ser mig, någon ser mig. Jag fick en röd indikator. Vad är det där? Om du tittar bakom dig, ser du den? Nej, vilken väskan eller? Nej. Det var en gubbe. Nej, här. Är det en gubbe där eller? Ja. Döda då? Nej, men det är ingen gubbe utan det är typ rökigt, genomskinligt, står helt stilla. Jaha, han såg, det var där min senaste position där fienden såg mig. Aha. Och det ska finnas en sniper alltså här ute. Ah, jag ser han. Ser du han? Ja. Och du är uppe på taket. Yes. Ja, bra. Han dog. Bra, dogade. Bra, bra. Det glänser till lite när de siktar på en från skåpet. Aj, aj, aj. Nej, men jag ligger bra här, ser du. Så att de... jag ramlar ner, jag kommer. Han. Ramlar du ner? Ja. Stukade lilltå 1 och 2. Jaha, du. Ja, men ställ dig upp då. Så. Ja, där kunde man kanske gå upp. Jajamän. Ah! Jag ramlade också ner. Nu blev det cutscene för mig. Nu klättrade alla upp. Där kommer konvojen. Ah, die Panzer! Here they come. Där har väl han vi ska döda. That's ein Helmut. Ja, hette han Dr. Helmut eller vad hette han? Jag vet inte. Ja, oh, snipe. Ska vi skjuta någon eller? Vi ska skjuta... Jag fixar sprängen. Var beredd på... Vad heter det? Nu. Oh! Boom, shakalak. Ja, tack. Prestation upplåst. Sådär. Lovis sniper. Vilken jävla smäll alltså. Ja, det var tajmat och klar in i minsta detalj. Nu jävla ska jag skjuta tyskar då. Ja, var kommer de då? Ja. Jag försöker ta målet så kan du plocka tyskar då. Oh! Så jag träffar han i foten. Åh! Oh. Aj, aj, aj. Au! Jag fick Helmut. Oh-oh. Det där är inte bra. Ein Tiger! Ein Tiger! Det ryker rätt bra om den då. Vad sägs om att försöka sikta in oss på bränsletankarna där? Mm, jag tror det var. Jävla MG-fönster! Rätt i fejan. Var tog tanksen vägen då? Ja, den kommer. Och det är någon där nere med. Folk överallt. Rakt mellan ögonen. Oj, tog du tanksen eller? Eller vad sprängdes? Nej, det var en liten snubbe här nere som... Åh, var det? Jag hade ju satt ut en till sprängladdning kom jag på. Så jag tänkte, den skjuter jag på. Jag tar han ner vid bilen här nu. Du, ser du bra? Jag skjuter nu. Nej. Headshot. Nu ser du boom. Boom shakalak. Man kunde ta ut de här också genom att skjuta bränsleknapparna. Aha, bilarna? Ja. Tjoff. Så
att om det gömmer sig någon där så lever han inte längre. Och jädra. Det är bra. Där är en. Vad är tanken nu då? Du har en i ditt skottfält som skjuter på dig. Jag ser det. Jag tar han. Där. Nej. Sådär. Nice. Rak genom solar plexus. Eller hjälmen menar jag. Åh! Oh! Ta sista bilen bara för att. Så cool är jag. Ja, det är snyggt jobbat. Jaha. Our work here is done, gissar jag. Nej, det är det inte. Yes. Vem är som är här någonstans nu då? Det är en bra fråga. Är det någon kvar? Aj, de ser mig i alla fall. Aj, satan. Ser du då? Nej. Jo, han springer över gatan nu. Du borde se han. Han är bakom T-Forden brun. Där har vi han. Snyggt. Sådär. Försöka komma ihåg hur jag spelar armar liksom. Det är såhär T-Ford brun. Åh, oh, nu kommer det mer. Va? Över gatan igen. Ja, oh, aj. Sådär. Åh, oh, han hjälper sin polare. Fan vad snyggt. Jag fick ett dåligt skott. Och där tog jag båda istället. Redigt tyskt skratt. Okej, är det någon kvar? Tog du den som var vid T-Forden igen, så att säga? Jajamän, ah, ja. Gött. Gott, alles gott. Let's get out of here. Why? Ja. Se. Aj. Aj. Ja, det här var riktigt dumt. Vad ska vi nu? Vi ska ner till Helmut, tror jag, och Dr. Helmut och kolla så att han verkligen är död. Aj! Aj, satan. I gatan. Dr. Helmut. Vi ska väl hämta något papper eller något, det brukar ju vara sånt. Här brinner det då. Ja, men ganska lyckat av två rätt oerfarna soldater. Där försvann Jinx. Jag vet inte riktigt vart Jinx tog vägen just nu. Och där tror jag han disconnectade. Men vi ska försöka fortsätta med det här i alla fall. Där Jinx är tillbaka. Så tack så mycket för att ni har tittat. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej!